Den Gud som jag tror på bryr sig om små ting och små människor. Vi talar ibland om de små tingens Gud. Den Gud som jag tror på är en Gud som bryr sig om små ting och små människor. Ur Guds perspektiv så är det lilla betydelsefullt och förknippat med det oerhört stora, det oändliga. Jag brukar tänka på de små tingens Gud ibland när jag köar i mataffären. Kassörskan tar hand om kunden före mig. Hon skannar in apelsiner och bröd och tvål. Och så tittar hon upp och frågar om det var bra så och om det finns något kundkort som ska dras. Hon tar betalt och önskar trevlig kväll och så ler hon. Hon ler med ögonen, inte så där mekaniskt som man ler i en reklamfilm, utan på riktigt. Och då brukar jag tänka på Therese av Jesusbarnet. En karmelitnunna som levde i slutet av 1800-talet och som satte ett särskilt värde på det lilla. Therese säger att man kan omvända en själ genom att med kärlek ta upp en hårnål från golvet. Jag tror att hon har rätt. Och jag tror också att man kan omvända en själ genom att skanna in tandkräm och apelsiner. Den här veckan ska jag låta Gud ge mig lite andlig återhämtning genom de små ting, hårnålar och annat som jag får plocka upp med kärlek. Kanske i form av en soppåse som måste bäras ut. Eller en vante som jag tar mig tid att leta reda på. Jag ska påminna mig själv om att Gud är de små tingens Gud. Och att det riktigt stora ofta börjar i det mycket lilla.